Sponsorer är ju viktiga för alla idrottslag och i dagarna så har Olofströms IK knutit ett avtal med ett nytt företag, Telesports. Och vi hälsar Telesports välkomna och så får presentera vem du är. Hej, Thomas Sten heter jag och jag kommer från Telesport. Telesport är en helt ny teleoperatör, eller vi har faktiskt funnits snart ett år. Och vårt koncept är att vi vänder oss mot idrott och idrottsföreningar och organisationer. Så alla som ansluter sig till Telesport, de väljer även en förening de vill stödja. Och i detta fallet så stödjer man ju Olofström, OIK. Och alla som ansluter sig till oss, de ger en peng varje månad till OIK som då kan gå till vad nu Olofström vill att det ska gå till. Om det är spelare eller till lagresor eller till ungdomslag eller vad man vill. Men det är ett fint stöd som inte man får annars. Så folk som stödjer helt enkelt Olofströms IK då? Exakt. Det är telefoni från Olofström egentligen som går genom oss. Och det är helt nytt och väldigt enkelt. Vad pratar vi om i för stöd här, om vi säger att man ansluter sig till er? Vi säger ungefär att 100 kunder ger ungefär 50 000 första året. Och sen fortsätter utbetalningen varje månad så länge man är kund hos oss. Så skulle en snittpublik här, kanske 1000 stycken, det är 500 000 till OIK och det innebär en bra spelare i alla fall åtminstone. Det kan man verkligen säga. Hur ansluter man sig till Telesport? Det absolut enklaste är att gå in på vår hemsida på telesport.se. Där finns all information om hur man gör. Där finns frågor och svar. Och där finns det att du kan ansluta dig med din hemtelefoni, din mobiltelefoni eller om du är företagare med din företagstelefoni. Där finns anslutningsblanketter, där finns automatisk registrering och vi har även en shop för telefoner. Skulle du inte hitta vad du vill ha där så är det bara till att kontakta oss via mail eller telefon 0772 28 28 28. Och om vi ska ta det tekniska, vilket nät är det man liksom ansluter sig till om man hänger med er? Då använder vi Telias nät. Vi producerar allting själva, vi är en helt fristående operatör men vi hyr in oss på Telias nät. Så vi köper trafik av Telia. Så att bästa möjliga täckning på bästa möjliga nät. Då kör vi! Det gör vi! Pengar till OIK!